Idag ska jag visa hur man gör en bra karaktär, för jag vet hur man bloggerar. Så, ni kan redan se hur bra jag är på att göra karaktärer. Här är en som jag har gjort. Här är en. Här är en. Och där är en. Jag gillar den där jättemycket. Jo, först så tar du en karaktär. Sen så klickar du på den. Och klickar där. Tills du ser den. Jag gillar den där. Jag tycker om hudfärgen, så den kan vara kvar för jag vet inte hur man får den annars. Sen så sticker man där och där på, jag ska ställa där och där, så nu ser det lite jättefin ut. Och sen så men det där håret, det är fint. Och sen det andra fina håret är där. Det ser vad fint. Jag pausar för att jag får slut på... jag har ingen story då, jag pausar bara så ni kommer till det. Jag har kommit till ögonen nu. Och han har rätt så fina ögon redan så de har blivit kvar och bara ändrar färg. Jag gillar färgen. Gul passar alltid bra. Kolla vad fin. Och nu är det klar. Tada! Ja, jag måste köra till. Jag kan edita den, jag har editat den är så fin. Jag vet, ni alla älskar den.